Och nu ska vi få igång matchen. Det är Stine Larsen som gör avsparken för Häcken och vi är igång. Hjärtligt välkomna. Tidigt inlägg och här kommer bollen fram och det är läge för Albertsdotter igen! Och då leder Häcken 1-0 i den 14:e minuten. Nyförvärvet gör sitt första tävlingsmål i Häckentröjan. Rubensson med en boll som kommer väldigt nära mål och där är det problem för Jitex och bollen rensas på mållinjen utav Parklint. Kaneri som är duktig på att utmana, det vet vi. Bra boll här av Rubensson i ramen och här är Larsen. Hon kan skjuta 2-0. Stine Larsen har gjort mål för andra matchen idag. Med inläggsfötterna. Tänker på Ökvist och Rubensson. Och det är ingen dum boll det där och det är Larsen igen och det är 3-0. Ja, hon är tremålsskytt sett över de två senaste matcherna nu. Stine Larsen och Häcken överraskar Jitex. Ännu en fast situation. Senast blev det bra och det blir det nu också. Och det är Luna Gewitz, lagkaptenen, som gör ytterligare mål. Och det är 4-0. Ja, det är en dansk eftermiddag. Rubensson med solen i ögonen. Det blir en utåtskruva. Vad det är, det kommer Jennifer Falk också upp. Ska hon få göra mål här idag mot sin gamla klubb? Jennifer Falk! Och titta stolpen! Och bollen, Falk är där! Och bollen går i mål! Men jösses, bollen går i mål! De jagar målen här, Häcken. Och de får dem också. Boll framåt Larsen. Ja, de är trötta nu, Jitex. Somers får ett läge, men bollen för långt ifrån henne. Bergman Lundin, ingen frispark för Jitex. Men istället en slutsignal. Jitex 0, BK Häcken 5 är slutresultatet här i Göteborgs derbyt. Det blev en utklassning i slutändan.